Work Bitch med Britney Spears här i morgonpasset i P3. Och det är jag, David Ryd, Jörgen Lötgård, ja, och Kodjo Akolor. Varför stirrar du på mig sådär, Jörgen? Det är som att jag är beredd. Ja, jag tänker att det ska vara tajt, det ska vara skönt idag. Och så fort du slutar prata, då fyller jag på med så här, att intrigen tätnar ute i Sverige. Det här med att södra och norra Sverige är i bråk med varandra lite grann. Ja. Det har vi spett på under morgonen. Och nu är det Fredrik som hör av sig och skriver: samma sak varje jävla år. Det blåser och snöar lite grann i södra Sverige och det blir kaos. Det ska gråtas i riksmedia och det är så synd om oss, för det trillat omkull, bla bla bla. Du, här i Kiruna har det konstant snöat i en och en halv vecka. Förra veckan blåste taket på jobbet bort. Ja, idag och igår då har det regnat, så nu står det en hyrbil i var och varannan plogvall. Fy fan, hoppas innerligt att det kommer en ny istid snart, så alla dessa dussinlirare fryser till döds och i vanligt folk får fortsätta leva våra liv utan en massa jävla gnäll. Vänliga men bestämda hälsningar, Fredrik. Det är oerhört tydligt att Fredrik är missnöjd med den typen av skräck som finns i södra Sverige. Det har kommit ett gränsöverskridande svar också. Precis, det finns ju folk som jobbar mot den här beefen och schismen. Ja. Storm, ja. Måste bara börja med att tacka för ett underbart program. Fan vad ni tre rockar, fett. Jag är en skåning i Norrland och slipper stormhelvete. Tack för det. Men en sak har jag lärt mig här uppe. Det är inte vinter förrän det är 30 grader kallt. För då börjar norrlänningarna att hänga tvätten inomhus. Återigen, tack för de roligaste månaderna på länge. Skånsk norrlänning. Ja, och det där, jag har ju också bott i Norrland. Och det där är intressant hur tvätten kan hänga ute i minus 29 grader. Är det så? Och vara djupfryst, det går bra. Men 30, där går gränsen. Då tar man in den. Ja. De får den hänga. Men jag tyckte att han som hör av sig från Norrland, han klagade inte så mycket. Han mer poängterade saker, var det inte så? Men det är väl det norrlänningar gör. Mm. Alltså, det är väldigt mycket deras grej. Allt som händer i Norge är värre. Eller i Norrland. Ja. I Norge händer också värre saker. Men, nej, men allt som händer i Norrland är värre. Alltså, jo, precis. Snör det här så snör det inte som det snör där. Regnar det här så regnar det inte som det regnar där. Nej, för taket på jobbet blåser bort. Har vi mygg, då har de norrländska mygg. Alltså, det är de... Killerbees. Ja. Precis. Africanized killer mygg. I'm going to suck your blood until you die. Alltså, vi har startat en beef mellan Norrland och och Skåne. Vi har inte startat en beef. Vi har bara satt fingret på den och visat på problemen där. Mm. Men den här skånske norrlänningen, han jobbar ju så att säga, han är ju på fiendeland. Och vi ser här, han lämnar liksom antropologiska rapporter från hur de gör där uppe. Jag märkte på grejer när jag var här. Alltså. Det är intressant så att de tar in tvätten vid 30. Spännande, jag skriver upp det här. Ta en bild. Mitt skånsk i Norrland i Instagramkonto. Kan ni följa så rapportera. Frukost. Men sen så var det bara hans eller norrlänningens eller tak på jobbet. Det har blåst bort! Det har blåst bort! Det är kvar! Ja, men han säger det, det låter som att han säger det så som att ja, så kan det vara vissa dagar. Ja. Men man åker ändå till jobbet. Ja. Det är ingen jävla skillnad. Bara för att det regnar på skrivbordet. Kontorsarbetet ska utföras. Nej, jag tror inte. Man har ju den där bilden av att det inte är kontorsarbete som utförs. Utan att det är någon stor maskin som ska brottas ner på marken. Och bytes plåt på utvändigt. Bara med tänder och naglar. Liksom. Ja, men vad kan man säga? Norrlänningar är det hårdaste vi har i Sverige. Ja, det är, och det är vi stolta över, ja, naturligtvis. Det är frontlinjen ifall det blir krig, lite så. Ja, kom han då! Kom han då, era jävlar! Kom ni nu över gränsjäveln igen! Jag har ju knuff ut där en gång nu, satan! Ja, vi kanske ska, vet du, kolla ifall Joni har några verklighetsnyheter istället för det här som vi bara spekulerar kring. Är du med mig, Joni? Precis. Nu ska det...